Om det finns en sak som kommer att totalt förändra och transformera din studentupplevelse, oavsett om du går i grundskolan eller läser på universitetsnivå, så är det förmågan att kunna studera effektivt, särskilt inför prov. Och ingen egentligen undervisar oss detta, men det finns faktiskt en mängd vetenskapliga studier som beskriver hur vi bör plugga för att maximera hur mycket vi lär oss och hur vi kan minimera tiden vi sätter av för inlärning. Mitt namn är Jamie och jag jobbar som allmäntandläkare och som universitetsadjunkt där jag bland annat undervisar tandläkarstudenter. Jag blev personligen intresserad av just studieteknik när jag blev en pappa. För det var då jag började fundera på hur jag kunde göra för att underlätta min dotters skolgång. Och studieteknik är ett användbart verktyg som hjälper oss nå akademisk framgång och kan, som sagt, underlätta våra liv. Jag kan minnas hur jag pluggade när jag gick i skolan när jag var en tonåring. När jag var typ 14 eller 15 år gammal. Och jag måste erkänna att jag hade i princip samma studieteknik 10 år senare när jag läste till tandläkare. Så hur gjorde jag? Hur pluggade jag? Jo, jag läste igenom grundmaterialet flera gånger. Och oftast från början, vilket var segt, tidskrävande. Och jag skrev anteckningar eller sammanfattningar på min dator. Och därefter så läste jag igenom mina anteckningar om och om igen. Och för det mesta så skulle jag säga att jag pluggade riktigt intensivt, typ någon vecka inför provet. Och du, kära lyssnare, kanske pluggar på exakt samma sätt. Eller inte. Du kanske gillar mindmaps eller highlighting med överstrykningspennor. Kanske olika färger, där du har liksom ett system för vad de olika färgerna representerar. Men om du känner igen dig i något av detta, så tror jag att denna föreläsning kommer att tilltala dig. Därför att det är möjligt att du aldrig har hört talas om vissa studietekniker som jag kommer att presentera. Syftet med föreläsningen är att du ska få konkreta och handlingsbara råd för hur du kan öka din förståelse inom ett givet ämne och bli bättre på att återkalla information. Eller med andra ord, bli bättre på att komma ihåg det du vill lära dig. Och dessutom så kommer jag försöka underbygga hela föreläsningen med hjälp av vetenskapliga studier.